Nu ska det bli billigare att tanka med etanolbränslet E85 igen. Regeringen kommer nämligen att utföra en skattesänkning på E85 vilket innebär att det blir 75 öre billigare för varje liter man tankar. Finansminister Magdalena Andersson säger att det ska gynna sig att tanka miljösmart. I december förra året tvingades regeringen att chockhöja skatten på E85 med 1,15 kronor per liter. Orsaken till skattehöjningen var en invecklad konflikt mellan regeringen, EU och eu statsstödsregler. Men nu ser regeringen en möjlighet att sänka skatten på E85 igen som ska börja gälla från och med den 1 augusti i år. Vad priset på bensinen kommer att landa på är beroende på vad bränsleproducenterna sätter för pris. Något som politikerna inte kan styra.